Med den här filmen ska vi ge er en kort introduktion i hur Creative Commons fungerar och vad Creative Commons innebär. Jag heter Kristina Alexandersson och jag är projektledare för webbstjärnan. Creative Commons är ett licenssystem som bygger på upphovsrätten. Och för att man ska förstå Creative Commons måste man förstå upphovsrätten. Om man förenklar upphovsrätten väldigt, väldigt mycket så innebär det att den som skapar någonting, musik, film, en bild, den får upphovsrätt och den får också ensamrätten att bestämma hur det här som han eller hon har skapat ska få användas av andra. Om andra ska få sprida det eller inte, om andra ska få bearbeta eller inte. Och det innebär att om du vill använda material som någon annan har skapat och som är skyddat av upphovsrätten och allt material som skapas och som uppnår verkshöjd skyddas av upphovsrätten då måste du be om tillstånd eller om lov du måste fråga om lov. Så När du vill använda bilder som du har hittat på Google –så måste du kontakta fotografen och fråga får jag använda den här bilden. Och Det där kan vara ganska komplicerat. Det är inte alltid man får tag i personerna. De, i webbplatser försvinner, man hittar inte kontaktuppgifter, man hittar inte telefonnummer, och så vidare. Och Då är Creative Commons en genväg, kan man säga. För att Creative Commons som licenssystem den vänder på de här villkoren. Så istället för att du måste fråga om lov först så har du fått tillståndet att använda det av den som har skapat materialet så länge du följer de villkor som han eller hon har lagt på verket. Och För att det ska vara tydligt hur man får använda så finns det fyra stycken villkor som följer med det här licenssystemet. De fyra villkoren är det första som är grundläggande är, är erkännande. Det är en... Ofta eller De här villkoren symboliseras med symboler. Och då är det en rundring och i mitten står en människa. Det innebär helt enkelt, och kort och gott att du måste tala om vem det är som är upphovsman. Du måste erkänna upphovsmannen. Det, det här villkoret följer med alla licenser. Och det kan du inte avtala bort, i enligt Creative Commons. Sen finns det tre villkor till som den som har, lägger på en licens kan välja att lägga på sina verk. eller inte. Det andra villkoret det handlar om, eh, heter icke-kommersiellt. Det handlar om att vi vill inte tillåta kommersiell användning. Du kan begränsa användningen. Så, eftersom du har upphovsrätten som skapare kan du säga att du inte vill att man ska få använda mina verk i kommersiella sammanhang. Och då kan man lägga på villkoret icke-kommersiellt. Det är en rundring och i mitten dollartecken som är överstruket. Du får inte använda det för kommersiella sammanhang du får inte tjäna pengar på verket. Sen har vi det tredje villkoret som handlar om bearbetningar. Man kan alltså bestämma hur och om man vill tillåta bearbetningar. Ligger man på villkoret ”dela lika”, som är en rundring och I den runda ringen så är det en pil som går i en rundring och som nästan går ihop. ...så tillåter man bearbetningar. Men under villkoret att om du bearbetar mitt verk och så vill du sprida din bearbetning då måste du sprida bearbetningen av mitt verk under samma villkor. Alltså under samma Creative Commons-licens som du fick ta del av mitt verk som du fick bearbeta mitt verk under. Så man alltså kan tvinga på bearbetningen en Creative Commons-licens med det här villkoret. Sen har vi det fjärde villkoret, som är inga bearbetningar. Det är en rund ring med tecken. Det innebär att du får inte bearbeta verket. Du får använda det fritt, du får sprida det, och kopiera det men du får inte bearbeta det, utan det ska spridas så som det var. De här fyra villkoren kan man sedan använda och plocka ihop och så bildar det sex stycken olika licenser som ger den som vill använda nån annans skapande olika möjligheter. De sex licenserna är Creative Commons erkännande. Det innebär att du får använda verket fritt så länge du erkänner upphovsmannen. Så länge du talar om vem som är upphovsman. Sen får du använda det fritt, du får bearbeta det. Du får använda det i kommersiella sammanhang. Sen har vi nästa licens, erkännande på samma villkor. Det innebär att du får använda verket fritt så länge du erkänner upphovsmannen. Och om du bearbetar verket och vill sprida din bearbetning så ska du fortsätta att sprida bearbetningen under samma villkor. Alltså erkännande delar lika. Du får använda det fritt. Kommersiella du får tjäna pengar på verket. Den här tredje licensen. Erkännande, inga bearbetningar. Den innebär kort och gott att du får använda verket så länge du talar om vem det är som är upphovsmannen och så länge du inte bearbetar Men du får använda det i kommersiella sammanhang fritt. Den fjärde licensen innebär erkännande, icke-kommersiell. Det innebär att tala om vem det är som är upphovsmannen och använd inte verket i kommersiella sammanhang. Den femte licensen är erkännande, icke-kommersiell, det hela lika. Det innebär att du måste erkänna upphovsmannen du får inte använda det i kommersiella sammanhang. Och om du bearbetar verket och vill sprida dina bearbetningar av verket så måste du fortsätta att sprida dem under samma Creative Commons-licens. Erkännande, Icke-kommersiell, på samma villkor eller dela lika. Den sjätte licensen, erkännande, Icke-kommersiell, inga bearbetningar. Den innebär kort och gott, tala om vem som är upphovsmannen använd inte verket i några kommersiella sammanhang och bearbeta inte verket. Det innebär alltså att du får använda verket fritt och spridare, det, kopiera det men du får inte göra något annat med verket. De här sex licenserna, det som är smart med dem det är att de bygger på tre nivåer. De bygger dels på de här, en enkel text med symboler som vi ska förstå. Och sen finns det en juridisk text som ska hålla i domstol, som är ett avtal. Och det avtalet ingår du i och med att du använder material som ligger under Creative Commons. Och sen finns det en tredje nivå som är gjord för maskinerna, för datorerna, metanivån. Där man ska kunna hitta, så att ni ska kunna hitta material som ligger under Creative Commons. Creative Commons tar inte bort upphovsmannens upphovsrätt. Man har fortfarande sin upphovsrätt kvar, men man har gett vissa rättigheter att använda, sprida, bearbeta verket utifrån de här licenserna. Så när du använder material som ligger under Creative Commons så är det viktigt att du följer licensen. Annars kränker du upphovsmannens upphovsrätt. Licenserna följer med verket. Och de följer med verket lika länge som upphovsrätten. Och därför är det viktigt att när du använder verk som är licensierade att du följer det avtal som faktiskt följer med verket. Så att, säg att du vill använda en bild som ligger under Creative Commons. Säg att den ligger under licensen erkännande, icke-kommersiell, dela lika. Då är det så att du använder, Säg att du vill använda den på din blogg. Då lägger du upp den på din blogg. Och sen under bilden så talar du om vad bilden heter. Du talar om vem som är upphovsman och du talar om vilken licens du får sprida det här verket under. Erkännande, icke-kommersiell, delar lika i det här fallet. och sen så ska du länka den informationen så att den som kommer efter dig och som vill använda det här verket ska kunna veta var hittar jag bilden? Var hittade du bilden ursprungligen? Var hittar jag mer information om upphovsmannen? Och var hittar jag mer information om hur jag får använda det här verket? Och Då länkar man till den enkla texten av Creative Commons. Vill du lära dig mer om Creative Commons och förstå hur Creative Commons fungerar mer grundligt så har vi på stiftelsen eller .se gett ut en internetguide som heter Copyright Copyleft som du kan ladda hem eller läsa på nätet. Vi har på webbstjärnan mer information om Creative Commons och på creativecommons.se kan du också läsa mer. Tack!